Servi il Umeå Energi Arena, ni krysser missen. Umeå Energi, ja missare. Umeå Energi Arena. Och Umeå, de fortsätter att blåsa ut våra spelare en efter den andra. En efter den andra. Vi leder med 10 poäng. We are in the lead, 10 points in the lead. 48 seconds left. They took out three of our best players, both point guard and the center. And we are still in the lead. Now it's 9 points, 48 seconds. They are going to press us. Men kanske vi håller på att se något historiskt. Är det timeout? Är det vi och ganska många från Neptunus. Hey, kom igen! Albin, Jonathan. Där är vi, Jay-Z, Altai, Rasmus, Anna från representerar Tellus, Emil, Darius är bäst, Darius. Och sen så här. Det är också. Bra, Luca. Du är bäst. Och vad ska vi säga? Tack, domare. Det var en bra match hittills. Ni har gjort allt ni kunde för att vinna matchen åt Luleå. Får se om det blir så. Albin måste hålla bollen. Men han måste hålla bollen. So now it's out is Gilchrist and Harik Smith and André Nilsson. Three of the starting five. Tre av starting fem är ute. Vi får se. Nu är det plus nio. Här är plus åtta. Albin på plan. Får se. De går på 5 sekunder. Passa boll. Bra. På sista stund. Oj. Och foul. I alla fall den här gången de har inte blåst för snabbt. Det är en bra grej. De känner att de har hjälpt Luleå för mycket. Till strafflinjen. Kinyadis, inga poäng idag. Har snittat 6 under säsongen. Har satt 74% av sina straffar. Alex. Yes, Alex. Greek heart. Lejonhjärt. Jo, nära. Ja, nu inga foul. Inga träver. Bra på perimeter där, sådär. Anna på perimeter. Bra. Bon! Hej då, Luleå. Bye, bye. Bye, bye. Bye, bye, Luleå. This is something historic. Really, we are writing history, guys. 40 seconds left. Vi har en skräll i basketligan ikväll. Umeå vinner. Kommer vinna borta mot Luleå. Som är med hur många poäng det blir. Schnitzer ska skjuta straffar. Han har satt alla sina straffar hittills kväll. Och där går i den också. 10 poäng. 22 poäng. Fantastiskt jobbat, grabbar. Fantastisk. Mot alla odds. Mot alla. Domare, publiken, allt. Bra jobbat, grabbar. Miss. Umeås mål. Vi leder med 11 poäng, grabbar. 11 poäng. Nu kommer vi beskedet också. Han har förlorat den matchen mot Jämtland med 5 poäng, tror jag att det var. Ja, det är far igen. Att Umeå är på väg att vinna här mot Luleå. Ja, vet inte. För de förlorade så mycket. För Umeå med sista. Och vi ska förlora mot Umeå. Det är minst 15 poäng. Uppsala och nya straffkast. Nya straffkast för Umeå. Tänk om vi når 100 också. 100 på tiden.
Åh, oh, kom igen, kom igen. En nick. Yes. 98 poäng i Luleå. 4 poäng på Schlitzer. Poäng bäst på plan. Ja, snabb, snabb nu. Snabb, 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 snabb. Nej, där har han stannat inte. Ja, där. Det är 5, 4, 3, 2, 1. Det är varje Gatso! Nej. Evai, Umeå, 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 Forza BSK till Umeå. Ciao, ciao Luleå, ciao Luleå, ciao, ciao, ciao.